kan tro att chefen för FN blev överraskad när jag hoppade ut på hans skrivbord. Men jag berättar för honom om mitt magiska skrin som kan ta mig vart som helst. Och jag undrar om jag kanske kunde hjälpa FN på något sätt. Chefen för FN berättade att FN är en organisation som arbetar över hela världen. De hjälper människor som har det svårt. Och så försöker de få folk att bli vänner och sluta kriga. Och han undrar om jag kunde resa till ett land långt borta som heter Nepal och ta reda på hur människor och djur har det där. Men jag måste skynda mig tillbaka och berätta. Det vill jag gärna. Vad spännande! Han önskar mig en trevlig resa. Jag är nog framme i Nepal. Ah! Hjälp! Vad är... Vad var det där? Ah! Oj! Aj! Vad är det som händer? Hjälp! Hej! Så här fick jag min första vän i Nepal. Han heter Biren och är 6 år. Han är jättesnäll. Han ska bli elefantskötare när han blir stor. Birens pappa jobbar för FN. Han hjälper till så att både människor och djur kan leva tillsammans här i Nepal utan att skada varandra. Elefanten heter Kali. Det är lite läskigt att sitta här uppe. Och hur ska vi komma ner igen? Ah, fiffig Kali. Nu är det bara att hoppa. Skönt att vara tillbaka på marken igen. Biren och jag ville hitta ett hemligt gömställe till mitt magiska skrin. Men var? Biren trodde att den gamla björnfällan skulle bli ett bra gömställe. Där tittar nog ingen längre. Birens pappa brukar fånga vilda björnar. Han gav dem sömnmedel för att kunna undersöka dem. Sen släppte han dem fria i djungeln igen. Elefanterna i Birens by är tama arbetselefanter. När de är ute i djungeln och arbetar hela dagarna hinner de inte äta så mycket. Så därför gör Biren och hans vänner matbollar åt dem. De blandar vete och gräs. Så lägger de i några bruna sockerklumpar i bollarna. Biren kallar det för elefantgodis. Elefanterna tycker det är jättegott och de kan lukta sig till när det är godis på gång. Hej Kalle! Gissa vad vi har. Varsågod. Här får du mera. Gott va? En dag hände något jättehemskt. En
av arbetselefanterna blev sjuk. Han blev som galen. Rusade omkring i byn och försökte förstöra hus och trampa ner människor. Alla blev jätterädda, jag med. Elefanten tog den här mannen med sin snabel och kastade upp honom i luften. Som tur var fick han bara några skrubbsår på benen. Eftersom Birens pappa jobbar åt FN med att hjälpa de vilda djuren och människorna så måste han skjuta elefanten. Men inte för att döda den utan för att få den att somna så att den inte kunde skada någon mer. Det är ju FNs viktigaste arbete här i Nepal att hjälpa människorna som bor här och de vilda djuren så att de kan bo tillsammans utan att skada varandra. Otäckt. Tur att Birens pappa vet vad han ska göra. Men har han använt för lite sömnmedel i sprutan? Nej, titta. Hur ska vi se? Oj, vilken duns. Hoppas det inte gjorde ont. Det ser ut som om elefanten sover. Hoppas de är försiktiga. Alla som jobbar tillsammans med Birens pappa är så duktiga. De pysslar om elefanten och såg till att den inte skadar sig när de binder hans fötter. यो चाहिँ यो घरा घरमा फालेको थियो अहिले चाहिँ त्यो मत्ता भएर चाहिँ अनि मात्र उ गरेर चाहिँ हामी सुधा छ वाक्ना मिस्ट Birens pappa lovade att elefanten skulle bli frisk och kunna arbeta igen några dagar. Vad skönt. Biren har ett skojigt sätt att ta sig upp på Kali. Men kan jag klara det? Ja, vad ska vi se. Och så där. Och ja visst, det gick ju fint. Och så där. Så där ja. Biren har lärt sig mycket om djungeln av sin pappa. Han berättar spännande saker för mig om träden och fåglarna och om alla noshörningar som bor där. Jag undrar om vi får se någon noshörning. Där igen. Aha. Det var en noshörning som skrämde mig när jag landade med mitt skrin i Nepal. Förut dödar man noshörningar bara för att kunna sälja hornen och tjäna massor av pengar. Men nu finns det vakter som skyddar djuren mot tjuvskyttar. Därför blir det fler och fler noshörningar i Nepal nu. Det är bra tycker jag.
Elefanterna tycker om att bada i floden. Gör biren nu också. Jaha, biren vågar tvätta elefanterna. Ja, då prövar jag också. Det här gillar de. Jag vill inte resa från Nepal. Men jag har ju ett uppdrag. Så nu måste jag åka tillbaka till chefen för FN. Jag ska berätta för honom om biren och elefanterna och om allt som görs för de vilda djuren och människorna. Så att de kan leva bra tillsammans i Nepal. Hej då biren, vi ses. Boxa skit. Boxa skit. Boxa skit. Boxa skit.